Hej! Välkommen till Ulrika stickar, avsnitt 13. Jag heter Ulrika och bor i Jämtland och finns på både Ravelry och Instagram som Ulrika stickar med två L och i ett och samma ord. Ja, det är början på april och påsken har varit. Här har vi haft verkligen aprilväder, men det gäller väl hela landet mer eller mindre. Men nu yr snön och jag älskar snö och vinter, men nu skulle jag kanske snarare önska de här soliga vårvinterdagarna. Som vi också har fått några stycken. Så vi har i alla fall fått till lite skidåkning, en tur upp på en vacker fjällled. Platåleden heter den i Ottsjö. Och ja, annars, vi har varit sjuka igen, men det behöver vi inte prata om den här gången, tänker jag. Det är drygt 3 veckor sedan jag spelade in senast. Och nu, ja men jag har valt att stänga ute solen. Det är inte skarp sol ute, alltså det är molnigt och snöar, men det är ändå väldigt ljus. Så nu kör jag med rullgardinen nere. Så att ja, vi får se hur det blir med färger och totalt. Men jag tänker att det blir lite mer stabilt när jag har det så här. Så, ja men jag kommer att komma in på det. Men jag känner att jag vill börja med att ändå säga wow, tack för så himla fin hjälp. Jag kastade ju ut ett rop på hjälp förra gången gällande min islandskofta. Och men det var så många, ni var flera stycken särskilt. Det var ganska många norskor, men några svenskor också, som hörde av sig. Både i kommentarer här på YouTube, men jag fick meddelanden på Instagram. Och ja, men så hjälpsamma verkligen. Och där jag fick syn på med hjälp av era förklaringar hur jag ska göra. Men jag tänker att jag kommer till det när jag visar koftan. Den är inte klar, men jag har i alla fall kommit vidare. Så vi kommer in på det, men jag säger väl bara igen att just det här, jag hade aldrig kunnat ana det när jag började spela in egna poddavsnitt, men jag tror att det är det allra häftigaste med det här, att ja, men jag sitter här hos mig och spelar in och så får jag ändå den här känslan av dialog och gemenskap. Det är jättehäftigt, så stort tack. Jag kommer säkert kasta ut fler hjälp, rop på hjälp när jag behöver. När man får så fin respons. Så ja, stort tack till var och en som hörde av sig. Det bara trillade in första eftermiddagen, kvällen och de närmaste dagarna sen. Men jag tror att det här avsnittet kan bli lite långt. Det har inte gått så jättelång tid sen sist, men jag har en del som jag vill prata om och visa. Och sen så har jag tänkt att jag vill tipsa om en bok. Eller det är inte bara en bok, men anledningen är att stickning finns med som en tydlig del, och just stickning utifrån om man kanske är välmående, ta hand om sig själv, stickning som ångestlindring, orolindring, stabilitet i tillvaron. Så jag tänker att jag ska nog börja, det är väl lika bra att jag börjar med det när jag ändå pratar om det. Och då är det en författare som heter Karin Herjegård och hon bor här i Jämtland. Jag har faktiskt varit, jag vet inte om det var november kanske, men då var hon på Krokoms bibliotek som är den närmsta orten för mig. Och hade ett författarsamtal och då pratade hon om sina böcker. Och då hade jag redan lyssnat på, alltså jag läser i princip inga böcker. Jag kan nog snarare säga att jag läser inte böcker. Jag har helt sedan flera år tillbaka gått in över till att lyssna på böcker. Jag kör ljudböcker rakt över, men det gör jag. Det lyssnar jag mycket på. Både
när jag stickar, såklart. Men också, ja, men så här, går promenader, står och viker tvätt, lagar mat, fixar med diskmaskinen, när jag ska sova. Det går alltid nästan att lyssna på ljudböcker. Så jag avverkar ganska många. Och min genre är, jag är inte så bred. Jag lyssnar helst på feel good, men inte den där sorten som liksom bara är att allt är gulligull. Eller jag vill inte heller ha den här superromantiska stilen liksom, eller att det är för ytligt. Så för mig, men det kanske är någon så här blandning av feel good och relationsskildringar så. Allt behöver verkligen inte vara lycka och frid och fröjd, men jag är inte heller, alltså jag lockas inte alls av så här skräck och deckare och allt för, alltså jag höll på att säga allt för dramatiskt, men det är klart det kan få vara dramatiskt också, och det måste inte heller sluta superlyckligt och jätteförutsägbart. Men i alla fall, tillbaka till Karin Härjegård. Då har hon har skrivit andra böcker tidigare, och de ska också komma som ljudböcker, men de har jag ingen koll på. Men nu är det en serie där jag har lyssnat på de två första förut. Så jag tänkte bara säga att de heter Kallbaderskan bland fjällen och Sömmerskan och friheten. Men den jag nu tänkte, som gör att jag vill prata om det, den heter Pianisten vid fjällsjön. Och alla de här utspelar sig i, ja men här i Gedalen egentligen, det är lite mer på ett hörn ibland. Och det är tre böcker, man kan läsa dem fristående, men jag tänker ändå att det är så här karaktärer som återkommer, så att det ger ändå mest att ta dem efter varandra, tycker jag. Men den här tredje nu, jag har tyckt om båda de första väldigt mycket, de första två, men den här tredje tyckte jag var ännu bättre. Och den heter då Pianisten vid fjällsjön, och då är det en kvinna strax under 30. Jag ska inte alls berätta handlingen eller prata så mycket om den, men jag... Stickningen kom ganska tidigt i boken, och då visste jag ju inte om det bara var en liten bisats, men sen visade det sig att den har ganska stor plats. Så jag tänker att om du som tittar kanske dras till lite samma genre som jag, det här handlar verkligen om, ja, livsöden låter så dramatiskt, men människor, relationer, livet liksom. Det är sånt jag i alla fall gillar att lyssna på. Så kan jag verkligen rekommendera den. Och när jag ändå pratar om det, så vill jag också berätta om ett konto på Instagram som heter I ett enda ord, stickning i litteraturen. Och det är Anna Storhärvan som ju är, ja, håller på att utbilda sig till bibliotekarie. Hon är lärare i grunden. Men som har det kontot, och där hon uppmanar, ja, vem som helst att skicka in om man har läst något som har med stickning att göra. Så att, ja, det här hänger liksom ihop. Så jag tänker att jag kan passa på att tipsa om det också. Vill man skicka in bidrag där, så kan man antingen fota av om det är en fysisk bok, eller ta en skärmdump på, ja, men sidan med texten där det berör stickning. Jag gissar kanske att annat handarbete är välkommet. Jag ska inte säga för mycket om det, men ni kan gå in och titta. Det finns ganska många inlägg, så Anna samlar ju ihop liksom vad andra skickar in. Det var faktiskt lite kul, för i höstas tror jag det var, så jag hade nämnt det här för barnen. Och då kom min yngsta, han är ju 11 nu, men han var 10 då, med en Kalle Anka-tidning där Uppfinna Jocke, jag tror han hade uppfunnit någon stickmaskin, eller ja, jag minns inte själva storyn, men det skickade jag också in, och det fick också komma med. Så ja, tips, både boktips och Instagramkontotips. Och när jag ändå håller på tips här, så vill jag faktiskt också nämna, jag brukar ju nämna poddar om det är något jag själv har inspirerats av, men jag brukar inte så här återkommande tips om poddar. Men nu vill jag faktiskt göra det, för att det är en kvinna som heter Maja som har en podd här på YouTube som heter Maja skapar podcast. Och Maja beskriver det i, hon har släppt 3 stickningsrelaterade avsnitt om jag kommer ihåg rätt. Och
men hon beskriver att hon har liksom tagit ganska mycket avstånd från sociala medier och sådär. Och därför känner jag nästan ännu mer att jag vill tipsa om det. Jag tycker det är en väldigt... Ja, Maja, du brukar ju titta på min podd också. Så jag vill bara säga det. Jag har skrivit det till Maja själv. Men att det är en väldigt så här, skön och behaglig ton. Och jag tycker verkligen om Majas resonemang kring skapande och stickning och så. Så att har ni inte hittat Maja än så är det också ett supertips. Och så tänker jag... Ja, men jag skriver ju i informationen till avsnittet. Man kan ju klicka på typ läs mer eller något sånt där. Där kan jag både länka och det är också där jag lägger in alla mönster som jag pratar om. Så vill man veta mer om dem så kan man alltid titta på min länklista. Så kommer man oftast till Ravelry och ibland kanske till Instagram eller någon annan sida där. Där man kan hitta mer information. Så. Ja men. Det kändes lite kul att ta upp de där grejerna direkt. Så nu kan jag väl prata om vad jag har på mig. Den här visade jag förra gången. Den heter Gran av Dora Creadora. Och den, jag tror att jag sa det sist. Att den här kommer jag nog typ monogam sticka på. Och det gjorde jag verkligen. Den blev klar inte så långt efter att jag spelade in förra gången. Och det var väl för att jag verkligen kände så här, åh, jag vill ha den här, jag vill se den färdig. Den stickar sig uppifrån och ner. Och jag ska visa snart, men den har en... Ja, men det här mönstret på framsidan går liksom hela vägen. Men bak så vänder det i en annan vinkel och... Då ville jag ju ha med hela det mönstret bak. Vilket gjorde att jag insåg ganska snabbt att den här tröjan blir lång. Och den blev ordentligt lång sådär så att den liksom gick ner en bra bit nedanför rumpan tror jag. Så det jag gjorde när den var klar var... Ja, jag fick liksom bestämma mig. Vill jag ha en jättestor och rimlig tröja? Och så kommer jag fram till att nej men inte så stor och rymlig. Så jag har valkat den här i tvättmaskinen. När jag hade slängt in den i maskinen och satt igång valkningen så tänkte jag så här, men Ulrika, alltså tänk efter före. Men för jag var lite rädd att den skulle komma ut alldeles för liten och hård, alltså så här hoptovad. Men jag har ju lite valkningserfarenhet nu och uppenbarligen så kan jag ändå lita på mina infall. Så att den här är liksom valkad en gång, vilket var perfekt för då krympte den ihop särskilt på längden som jag ju hoppades. Och jag blev jättenöjd. Det som är att de här maskorna som rör sig syns, de är inte lika definierade eftersom den är valkad. Men det syns ju. Så att den blev... Jättebra. Nu ska jag visa vad jag menade bak. För att här fram, ja, jag får nästan stå på tå. Jag kan vinkla ner lite. Här fram så slutar den så här. Men bak så går mönstret in. Ja, ni ser nu. Och jag tycker det var så jättefint och då ville jag ju inte avsluta mönstret här någonstans. Bara för att tröjan skulle bli lagom lång. Så jag är jättenöjd att jag gjorde så här. Och det här är, ja men det är väl fördelen då, när man stickar i rena ullgarner. Det här är Libsticka Finsk Lantras, som jag aldrig hade stickat i förut. Och som jag köpte på Slaktastashen. Och som verkligen blev så där. Det hann inte ligga många dagar från att jag hade fått hem det till att jag visste vad det skulle bli. Så, och det här mönstret har jag haft i min kö på Ravelry jättelänge. Så det känns jättemysigt och den här valkningen, ja men den blev bara mjuk och mysig. Och jag tycker att livet i färgen, det är ju kvar. Den har inte alls blivit tråkigare. Kommer inte ihåg vad den gula färgen heter. Det jag upptäckte, ja men det var liksom i slutet på det första garnnystanet så var det hårdare tvinnat själva garnet. Och det syns här, för det blev inte lika bra tovat. Men jag har borstat lite med en kattkarda som jag har köpt för att ha till att så här karda till
eller mjuka till insidan på vantar. Jag har inte använt den jättemycket, men nu hade jag ju den. Så jag har borstat lite, men jag ska göra mer. Och även från insidan, tänker jag. Så tror jag, det syns inte jättemycket, men det syns ändå som en rand här. Och då tänker jag att då kommer det dämpas ännu mer. Sen är den lite vid i halsringningen. Den har ju ingen formning, inga förkortade varv eller någonting. Utan den är bara rakt på. Men, och först tänkte jag så här, nej men åh, jag kanske får dra ihop det här eller försöka. Men nu har jag nog landat i att den får vara så här. Och jag, det går ändå bra i och med att den är så pass vid. Hade den gått högre upp här så hade jag inte klarat av det. Alltså rent så här, det hade känts obehagligt. Men nu när den går så här pass urringad så tänker jag att den får vara så. Jag behöver inte justera. Sen om den skulle börja töja sig jättemycket och dra sig neråt, då får jag väl åtgärda det. Men i och med att den är valkad nu så tror inte jag att den kommer att ändras så jättemycket. Jag tror inte den kommer töja så mycket. Så, ja men att göra som inte egentligen vet om jag kan ha gult. Har bara tänkt att ja, jo, jag kan ha gult. Och kanske särskilt de här lite dovare, lite naturgul eller... Naturgul. Ja, ibland säger man extra smarta saker. Men så här lejongul, senapsgul. Känns i alla fall jättemysigt. Jag är jätteglad för den. Sen tänker jag att jag kanske... Att den blev så lång. Det var väl säkert min stickfasthet som vanligt. Att jag stickar lite löst fast jag går ner i stickor på typ allting. Så jag ska inte säga att det har med mönstret att göra. Men jag tänker att jag kanske vill sticka någon annan någon gång i något annat garn. Alltså samma mönster. Men det får vi se. Just nu är jag jättenöjd med den här. Och det som jag också tror att jag sa att jag aldrig skulle visa... aldrig. Jag ska inte visa upp den i podden igen förrän den var färdig. Men den är också klar. Och det är den här tröjan Tång. Som Erika Åberg har gjort designen och jag köpte garnet. På Shetland i somras. Ett blåsvart shetlandsgarn. Ja men just det. Jag hade ju gjort ärmarna. Och så var det. Ja men där skickade jag ju också ut som en liten. Fiskade efter några kommentarer. Hur jag skulle göra med nederkanten. För den har som en. Ja men delad kant. I mönstret. Men jag visste ju inte om jag ville ha det. Och då fick jag också. Ja men lite både kommentarer. Om. Fördelarna med att göra det, för att det är ju en ganska enkel, det är ju bara den här brutna resåren och då kan det vara kul att det händer något. Men också att den kanske gör sig bra med en vanlig mudd. Ja men utifrån att den ändå, den är inte så bylsig, sen är den är inte tajt heller, den hade funkat med delad mudd. Men jag är nöjd. Jag gjorde en helt vanlig mudd förutom att jag gjorde förkortade varv. Ja men jag gjorde dem nog innan resåren. Ska vi se, här är baksidan. Ja, de förkortade varven ligger nog i själva strukturmönstret. Så den är lite längre bak. Jag tycker ju väldigt mycket om att göra så. Gjorde inte så på den här, men det behövdes inte heller. Så den är klar. Jag har använt den på jobbet. Den känns ju ganska svart, men jag tänker att i vissa ljus kommer det här blåa väldigt vackra fram. Och det känns ganska ja, men, bra med en baströja. Det är ju verkligen en enkel tröja, men fin i sin enkelhet. Så jag är jättenöjd med den. Okej, ja, men jag kastar mig bara vidare på liksom vad jag har gjort sen sist. Det är ju det. Det är ju det jag brukar prata om. Och då, det här är ju då Veras, min dotters gryten. Ja, men det hoppas jag att jag kanske har sagt nu. För jag har ju pratat så mycket om de här valkade gryten. Och det fick jag en fråga om, jag minns inte om det var förra gången eller tidigare, att om gryten brukar valkas. Och det brukar den ju inte. Det är systrarna Väststrands mönster för Järgos tretrådiga ull. Men jag valkade ju min mans för att den blev för stor. Jag har en ganska bra
track record nu på att kasta in saker som är för stora i tvättmaskinen på vanligt. Jag brukar köra korta 40-graders program. Nej, men Overas var väl så här att jag hade väl stickat klart den när jag visade upp den. Men inte suttit i dragkedja. Men kolla här, dragkedja. Så den här är ju i användning och jag måste säga, den är ju ungefär, den är mossgrön, att jag måste säga att jag är stolt över mig själv och min dragkedjemontering. För nu har jag lyckats både med den här och med Mikaels, min mans kofta. Det som är, det skulle må bra av att sättas på ett band här på insidan för att lite så här säkra upp. Kanske allra mest ner till egentligen för att stabilisera. Det blir lite flaxigt här nere. Så jag ser ju absolut poängen med det. Men den här är i bruk och det är jätteroligt för Vera som är 13 år. Hon har liksom börjat, hon använder den här ganska mycket som jacka. Så ja, den här var ju ändå ganska rolig att sticka för att jag trodde att jag skulle tycka den var tråkig. För att jag inte tyckte att Mikaels var så kul. Men den här var ju, ja men det sa jag nog förra gången. Nu visste jag vad jag skulle vara uppmärksam på i mönstret. Och jag hade också tvättat garnet innan. Så att det var en lite trevligare stickupplevelse. Det känns som jag upprepar mig lite från förra gången. Men det blir lite så här när det blir så här följetong. Men jag tänker, den hade jag ju påbörjat också då, Tages, min äldsta sons. Han hade önskat den här blå färgen. Och den, ja men det är väl återigen, sjukveckor är ju inte jättedåligt för stickningen. Det var några dagar när jag inte orkade sticka så mycket, men sen orkade jag det. Och då händer det ju grejer. Sen kan jag säga, den här är ju då stickad. Jag körde här medium, sen ville han inte ha några tumhål. Så att det här är vanliga muddar. Och nu bryr jag mig inte om att jag stickar lite löst för att jag vill att det ska bli utrymme för den att krympa ihop sig. Men den här fick jag köra två gånger för att få den, alltså i tvättmaskinen och valka, för att få den lagom. Så här har jag beställt en dragkedja, men den kommer inte. Den kommer väl i nästa vecka. Men det har varit ganska kul då. Han blir ju 16 i sommar. Han har hållit på och frågat. Så här, när blir min... när sticker du på min kofta? Han har sett lite så här... inte småstörd. Men när jag sitter och stickar på något annat så... då undrar han vad som händer med koftan. Men jag har förklarat att jag måste få tycka att det är kul. Så att den här har jag inte liksom monogamstickat på. Utan jag har tagit den när jag har känt att det har känts kul. Och när det väl, när kroppen var klar och ärmarna. Då blev det jätteroligt. För då blir det, då kommer man till de här minskningarna. Det blir hela tiden kortare varv. För raglanlinjen liksom. Så att den var jättetrevlig på slutet. Så där är det. Dragkedjan som ska monteras. Och så ska jag påbörja Nils kofta då, våran yngsta. Och nu är jag faktiskt jättetacksam att det blev den här ordningen. För Veras kändes väl ändå då lite snabbare. Ja, med tanke på att Mikaels tog typ 2 år från start till färdig med dragkedja. Så gick ju hennes väldigt fort på någon månad. Sen Tages var ju ja, men mer... det är nästan 200 gram mer garn i den. Den är mycket större. Och det kändes ju. Så nu känns det riktigt bra att det är Nils kofta som är kvar till sist. För han är minst. Och där till Vera sticke, det är näst minsta damstorlek. Alltså smål. Och jag tänker att till Nils så kör jag extra smål. Den kanske blir lite i största laget, men... han växer ju, för jag funderade på om jag skulle så här räkna om och göra den lite mindre än minsta storleken. Men jag tror inte jag gör det, utan den, jag kör X-mål och sen får det visa sig när jag valkar den. Om den ska köras en gång eller två gånger för att bli hyfsat lagom. Och han har ju valt en
skogsgrön färg. Så ja, men jag ska starta upp den så att den också kommer igång. Vi har lite mer apropå då, den stora som har varit lite svår att sticka till. Eller han har inte velat ha någonting. Men han, jag tror inte jag har pratat om det här. Men i när vi var i fjällen i februari var det väl. Och åkte slalom så var det typ 25 minusgrader, 28 minusgrader. Det var kallt som 17. Han hade en så här syntetbuff. Alltså det är någon buff. Alla barnen har fått gratis på någon mässa eller något sammanhang. Och han, jag har frågat honom i omgångar. Så här, om han ville ha något stickat. Ville ha en stickad buff? Och så här, nej, det vill han inte ha. Men då hade han den där. Och upplevde att den hjälpte ingenting. Alltså han frös verkligen om liksom haka och kinder och sådär. Så då fick han låna en kaul, alltså halskrage, som jag har stickat till mig själv. I ullsilke. För jag hade även en halsduk med mig, så jag kände att jag kunde vara snäll. En snäll mamma och låna ut. Och då blev han jätteförtjust och tyckte den var jätteskön. Så att då bad han om en egen sån buff. Och ja, men det där var i början på februari, och sen visste han att han skulle åka en dag skidor i Duved med skolan i mars. Så då kom vi fram till att jag skulle sticka en egen till honom som skulle vara klar till dess. Och nu, ja, men nu vet jag varför jag inte har visat upp den, för det var den dagen jag senast spelade in podd. Så att då var jag den här i skidbacken. Och den här heter Leftover City Cowl av... Ja, men hon heter Casey Knits på Instagram. Och hennes... jag kan inte uttala hennes efternamn. Jag länkar som vanligt. Men jag tror att jag teststickade för henne för ganska många år sedan. Än till mig själv. Och tycker att den är, ja, men så här lagom stor. Så Tage fick välja liksom färgskala. Han ville ha orange och blått. Och då hade jag, med, ja, vit var han inne på också. Jag hade vit, jag hade den här lite blågrå som jag också har i min halskrage. Jag hade den här blå. Jag tänkte att nu gick jag på mjuk merino eller merinosilke. Så att han inte skulle säga att någonting sticks. Nej, men så köpte jag de här två, blå och orange, Sunless Sunday. Så det var liksom lite kombo, lite restgarn och lite nytt. Och han blev jättenöjd. Och då har ju han den, när han åker skidor, så har han ju liksom mössa och så har han kragen så här. Och så hjälm ovanpå. Så att då är det ju bara näsan som sticker fram. Och det är jättekul. Han börjar liksom se poängen med lite stickat. Så den var rolig. Ja, sen har jag hunnit med ett par, ja, de hade jag inte börjat med sist. Det är en teststickning. Jag tror att jag har börjat. Jag tror min hjärna börjar återhämta sig efter utmattning. För nu börjar det kännas som jag kan hantera teststickningar och lite deadlines igen. Det är ganska skört, men det är ändå en ganska stor skillnad i vad jag känner, huruvida jag blir stressad eller inte. Och det här var, hon heter Vim Designs på Instagram. Victoria Instanes Markusen, en norsk designer. Jag har teststickat för henne förut, en mössa, för ganska många år sedan. Och nu hade hon lagt ut om någon ville sticka vantar. Och de här heter Aurora Cozy Mittens. Jag har använt tynn Peer Gynt och tynn silkmohair från Sannes båda två. Och jag stickade dam large, men faktum är att de är lite stora för mig. Och de här tänkte jag inte att jag ska stoppa in i tvättmaskinen, utan Mikael ska få dem. Han provade dem igår. Ja, det är ju svårt att se, ni ser inte mina händer, men de är lite breda och lite långa. Och han kunde ha dem. Och han har ju önskat vantar, han har ju fått ett par nu, ganska nyss. Men nu kan han ju få ett par till. Det är lite mer min färg, men... får han väl tänka lite extra på mig när han använder dem då. Så
Och det var lite kul, för från början när jag såg mönstret så tänkte jag att jag ska sticka till Mikael. Så jag anmälde mig på storlek large för att jag trodde att det var här. Men sen visade det sig att det var damstorlekar. Men nu då, när de blev lite stora för mig, så får han dem. Och, ja just det, det här är inget nystickat, utan det nu i valkartagen när jag kastar in allting i tvättmaskinen så fick ett par vantar åka med Tages kofta. För att det är ett par vantar som också blivit liksom för stora och det är inte mönstrets fel utan det är säkert min stickfasthet och att jag inte tycker det är så kul med provlappar. Det där var en underdrift, jag gör inga provlappar. Typ aldrig. Alltså det är så även med teststickningar att blir det fel så börjar jag om istället. Ytterst sällan gör jag provlappar. Kanske inte så bra reklam för mig som teststickare men det brukar ju bli bra i slutändan. Men det här är ett par vantar som jag var tvungen att kolla upp för att de här stickade jag tror det var 2021 någon gång. Opera Mittens av Albiona McLaughlin eller något sånt där. Och de är, ja men en lång resår. Man kunde göra den ännu längre, men så här lång. Och det var ju rätt så härligt. Men jag har haft dem nervikta och sen har de ändå inte blivit använda mycket alls för att de har varit för lösa, för stora. Så då slog det mig att de kunde också få åka tvättmaskin. Och så kom de ut och var helt perfekta. Så att de här har jag använt nu i veckan för vi har haft ganska kallt. Och de sitter ju, men så här, de sitter åt här. Och med den här nervikta mudden tycker jag det blir skönt. De går fortfarande in under jackan för de är inte så bylsiga. Och den här dubbla resår, eller ja, 2-2 resåren, blev ju inte förstörd liksom. Den blev lite hoptovad. Men det måste den ju bli för att de ska passa. Och tummarna är lagom långa och ja, nej men det var bara sådär, woho, nu har jag ett par nya vantar utan att sticka dem. Jag har ju stickat dem, men det var länge sedan. Så att det känns så här lite härligt att få saker i mera användbart skick liksom. Det känns kul. Okej, men det var det sista färdiga som ju inte jag har gjort nu då. Men sen har jag lite olika stadier av pågående grejer. Och jag tar dem nog i ordning hur nära färdigt de är. För det här är egentligen nästan klart. Jag maskade av den igår och tvättade upp den. För det här är en halskrage. Den var med i, ja men dels såklart i mitt avsnitt med alla pågående projekt som jag gjorde på nyårsdagen. Men sen var det med när jag hade med mig Karin och pratade Shetland. För det här var ett spetsmönster som vi fick göra på Shetland, på en ö som heter Wallsey, som betyder Valön. Vi hade en workshop med Linda Shearer. Och vi fick välja på två olika spetsmönster. Jag är ganska säker på att det här heter Old Shell Lace. Eller Old Shell Shetland Lace eller något sånt där. Och då fick vi garn, tunt shetlandsgarn då. Spetstjocklek eller vad man ska säga. Och då tog jag ett nystan, det var väl 25 gram, tog jag av det här grå och sen smånystan av det mörkgrå och det blå. Och jag hade väl ingen särskild tanke när jag valde färger, utan jag gick på känsla. Men det var ju det Karin sa när vi satt och spelade in Shetland, att ja men det här påminner i alla fall henne om hav och klippor. Så nu tänker jag ju bara på hav och klippor och nu tycker jag att den här spetsmönstret också känns ju vågigt liksom. Och jag hade tänkt att jag skulle låta den vara, alltså vi fick ju spetsmönstret, vi fick ju inte så här nu ska ni göra en halskrage utan snarare så fick vi som förslag att göra en liten scarf, så bara en rak halsduk. Men det kände jag att jag inte skulle använda så då landade jag i att jag ville göra en sån här halskrage.
Så då var det ju inget sagt hur lång den skulle vara eller hur man skulle kombinera färger. Utan där gick jag verkligen på känsla och tänkte att men den behöver ju inte vara symmetrisk, den kan ju se ut hur som helst. Men jag klarar ju inte det. Jag är väldigt så här, vill väl ändå att det ska vara symmetriskt. Så nu, det här är nederkanten. Och ni ser ju, det är ju liksom bara det här i mitten. Det är ju bara spegelvänt. Sen det som hände, den här började jag ju på i juli då. Jag hade tätare stickfasthet och sen har jag stickat lösare nu när jag har stickat klart den. Men det gör ju ingenting i en sån här krage. Och då tänker jag att den lite smalare sidan vid uppläggningen, den kan jag ju ha uppåt och så lägger den sig lite bredare ner mot axlarna. Och jag tänker väl att det här, den är ju inte kanske, den står inte mot vind och så mycket, så det kanske inte är något att ha i skidbacken som Tages krage. Men ändå så här, jag menar luften i spetsen och så värmer ju. Så jag tänker att den här, att jag ska bara komma igång och använda den. Den är ju väldigt tunn och lätt. Tror att jag använde, jag har inte vägt, men kanske ungefär hälften av det där 25 grams nystanet. Kanske lite mer. Och sen grå. Den mörkgrå tog helt slut. Det var ju bara en liten mininystan. Och sen lite ljusblått. Så den här är ju inte, jag tror inte ens den väger 25 gram. Den är jättelätt. Så den ska bara fästas trådar. Och så är den klar också. Okej. Sen har jag varit lite i fixartagen. Oj. Det var kanske inte så smart att dra på med den där. Och nu kan jag inte ens. Åh, det här är så svårt när allting är spegelvänt. Var är jag? Så, nu har jag fångat upp den där i alla fall. Strunt samma. Den här pratade jag om i kanske mitt andra avsnitt. För det, jo, det var väl då jag tog upp alla saker som behövde fixas. Och det är för att det här är tröjan Väva av Erika Åberg. Som jag tycker är helt fantastiskt fin. Ett underbart mönster. Men som har, ja men apropå den här. Nu ser det ut som den går rätt nära halsen. Men den här är inte obehaglig. Men den här. Den här gamla kragen, den är inte skön. Jag kan inte ha den. Jag får nästan illamående känslor. Så att den här har jag ju behövt göra något åt. Och det är i originalet, det är några förkortade varv bak i resåren. Men det är för lite för mig då. Och då har den ju legat i snart 2 år. Jag har använt den någon fåtal gånger. Men inte tyckte om att ha den. Och jag har ju verkligen, verkligen velat använda tröjan. Och sen har jag funderat lite så här, men är det något annat? Att jag gjorde den liksom för snäv eller för tajt. Men det är inget annat som är dåligt med passform eller storlek. Utan det är bara det där. Så det jag har gjort är att jag lät den gamla halskanten vara kvar tills jag är klar. För jag ville se hur det blir. Jag plockade upp maskor och då var det ändå ganska tacksamt att jag kunde gå efter det här mönsterbården. Ni ser ju, jag får ju ta bort, ja men här bak. Jag får ju ta bort de här rutorna fram. Men jag tänker att det gör inte jättemycket. Det blir ju ett annat intryck lite. Men det var i alla fall det sätt jag tyckte var enklast. Och här fick jag nog också något, kanske något tips här efter att jag hade nämnt det i podden. Men jag vet att jag också fick ett tips av en av mina medresenärer på Shetland. Att så här, ja men trockla först en linje där du vill plocka upp. Men nu kände jag inte att det behövdes eftersom jag hade den här tydliga bordkanten. Och sen bara ville göra en ringning uppåt sidorna. Så att jag började med det. Plocka upp, sticka resår. Där jag då gjorde ganska aggressivt med förkortade varv. Så den är ju betydligt högre nu, den här resåren. Och låg fram. Och jag tänker att det måste få vara så. För nu när jag sätter på mig den så ligger den jätteskönt. Utan att vara obehaglig. Och den ligger skönt bak. Lite att den bubblar sig.
Och sen, ja ni ser, stickan sitter fortfarande i. För jag har maskat av en gång och det blev för tajt. Sen maskar jag av en gång till, då blev det för löst. Så nu ska jag kanske efter tips från Jenny i min stickgrupp här i byn kanske köra italiensk avmaskning för att få en liksom lagom stretchig. Men här är det två räta, två aviga sår. Och då vet jag ju, jag har aldrig gjort italiensk avmaskning med det. Men jag vet att man på något vis kan göra några etableringsvarv för att ja, kunna sen göra en sydd avmaskning på ett fint sätt. Så jag ska väl kolla upp det, jag tror att det är en bra idé. Och sen så tänker jag att då blir det saxen. Och så klipper jag bort med lite marginal den gamla kanten, viker ner den. Ja, jag tror kanske jag får klippa bort, sy för att säkra kanten, vika ner. Sen tror jag att jag testar att nåltova från framsidan. Det syns ju inte. Så att den ligger fint. Och så är det här min nya halsringning. Och sånt här gör mig ganska stolt. Det är väl lite det som jag också var inne på angående Maja skapar den här podden som jag tipsade om. Men hon pratar mycket om så här, värdet av, alltså att hon njuter av själva fixandet. Jag har funderat på det där och inser att jag njuter inte jättemycket av själva fixandet. Att behöva göra om eller åtgärda något. Jag kan inte påstå att jag tycker det är jättekul. Men jag blir ju extremt glad, nöjd och stolt när jag har gjort det. Vare sig det är att ha lagat något eller nu då ändra något så att jag faktiskt kan använda det. Så jag känner mig redan jättenöjd. Den är ju inte färdig. Men när den är klar, det är inte många moment, då är den ju verkligen klar. Och då har jag en jättefin tröja som jag inte har, ja men inte känt att jag har kunnat använda. Men nu kan jag ju snart det. Den är stickad i Ullcentrums tretrådiga garn. Som jag, ja men jag gillar ganska mycket att sticka i det. Jag vet inte om jag upplevs som lite speedad. Jag känner själv att jag kanske pratar lite fort idag. Jag dricker lite vatten för att tagga ner lite. Mm. Men då kommer vi till den här islandskoftan. Den heter ju Var och är stickad i lätt loopy. Och det då, det var några som skrev det, men du säger ju själv hur du ska göra. Och det gjorde jag ju på ett sätt, för jag hade ju liksom fattat vad som behöver hända, fast jag hade inte fattat hur jag skulle tolka beskrivningen så att det skulle kunna hända. Det här är ju då lätt loopy. Nu har jag börjat sticka båda remsorna. I mönstret säger de att man ska göra en i taget, men jag känner allt där det är två saker, nu är den här upp och ner, gör jag hellre samtidigt för att då behöver inte jag hålla på och veta hur många varv gjorde jag av det där och hur, nej men ja, ni fattar. Då händer allting samtidigt det som ska hända. Så nu har jag stickat ändå båda remsorna och det som jag inte förstod men som jag fick helt fantastisk hjälp av några av er, det var ju den här, nu är den ju då oklippt. Här ska det är bara två klippmaskor. Men det fick jag nog också hjälp att förstå att det är bara två klippmaskor för att det inte ska bli en för bred kant. Så att det inte ska bli klumpigt när man ska få fast det på insidan. Och så har man då från den mossstickade kanten här nere så har jag, jag hade maskor som satt och vilade när jag stickade själva kroppen. Och det förstod jag ju att de skulle användas i knappslån. Men det jag inte förstod, det var hur de här, man skulle lägga upp tre stycken slätstickade maskor at inner edge som det stod. Men det stod inte hur de skulle vara, alltså deras riktning eller vad man ska säga. Och det jag fick hjälp med var att de ska vara, de aviga ska liksom vara utåt. Och det var hela så här, det som knäckte det att jag förstod. För då fattar jag ju, när man har klippt här
Och så har jag det här bandet och lägger in den här slätstickade biten under där klippningen är. Då kommer ju det slätstickade på baksidan så att det blir så här fint, en fin kant. Jag fattar ju det, men det stod inte och det kan jag känna. Det här är ju VD:s Jonsdotter som har gjort Ridder bland annat. Hon är ju jätteduktig designer, men det är ju väldigt kortfattade beskrivningar och det här kändes som en typisk sån där grej, kan man det inte så är det inte så lätt att förstå en kortfattad beskrivning. Och det tycker jag väl att hon hade kunnat bjuda på att tala om att de här slätstickade maskorna skulle ha avsidan liksom utåt. Det kanske är helt självklart, eller det är ju såklart det om man har gjort det förut. Men jag hade inte gjort det förut. Men nu har jag ju då gjort, inte hela, men en stor del av de här banden. Och sen ska det ju då sys fast, klippas, eller ja, klippning först kanske. Sys fast och sen så ska de här banden fortsätta och skapa sidan av huvuden som ska stickas på. Så att den har ju en bit kvar. Men nu känns det ju jätteroligt för att jag förstår. Saker blir lite roligare när man förstår. Och sen har det ändå fått vara, ja men jag ville göra klart den här gran som jag har på mig. Jag ville göra klart tång. Och så är ju barnens gryten koftor prioriterade. Och så som ni märker så bara, ja okej, nu fick jag lust att fixa väva. Och den här halskragen, ja men det behövs alltid ett litet projekt. Och ja men det är så här, jag är kanske inne i någon form av ta tag i saker, period, göra färdigt. Det ska bli lite spännande faktiskt, för att nu räknade jag inte, men när på nyårsdagen när jag gick igenom alla mina pågående så var det väl ändå bortåt 30, mellan 25 och 30 projekt. Och några är repade och några har jag ju nu börjat göra klart, eller några är klara. Så det kan ju bli lite intressant att sen framåt slutet på det här året utvärdera vad som är kvar liksom. Och vad som har tillkommit. För det är ju saker som visar före också såklart. Men då får jag nog ta nästa grej som jag också stickat mycket på. Och det är en teststickning. En klänning för Glimmer Knits Linda Lötberg. Och där sa jag nog förra gången, jag kände inte till henne så mycket innan jag gick in i den här teststickningen. Och jag sa att hon hade släppt något mönster, men hon har släppt flera stycken. Så att det finns på Ravelry. Olika typer av mönster. Så det här är inte alls hennes första. Det är bara min första bekantskap med henne. Och då är ju det en klänning. Jag stickar den i sager eller i säger. Highland wool och silk mohair. Och det här är en polokrage. Jag tror att sist så hade jag nog satt av här för att vila dem. Maskorna och sen sticker kragen. För man lägger upp provisoriskt i halsen. Och så sticker man kragen uppåt. Och den här är lite så här dimblå, grå, turkos. Och nu då så har jag stickat kropp. Och gör, man kan välja om man vill ha den lätt utställd eller inte. Men jag gör ökningar. Man gör inte ökningar i sidan. Utan man gör ökningar på två ställen. Fram och två ställen bak. Och att det är lite annorlunda här var att jag mellanblockade den för att se hur den satt och hur det skulle passa när jag tog av för ärmar. Så att den är ju lite knalligare här nere, det som inte är blockat. Men jag har en ökning kvar att göra på kroppen. Och sen hänger det ju på hur lång jag själv vill att den ska vara. Och sen kan man välja på korta ärmar eller längre ärmar. Och det har inte jag riktigt landat i. Jag tror att den är jättefin. Ja, men Linda själv har en bild med en variant. Hon har med kort ärm. Och så har hon en långärmad mörk tröja under. Och jag tycker att det är jättefint. Eller man skulle kunna ha någon skjorta under eller sådär. Och annars har man långa ärmar. Ja, men då är det fint på ett annat sätt. Så att, jag tror att jag kommer behöva sticka klart den på längden. Bestämma hur lång den ska bli. Den heter förresten Happy Place poloklänning. I alla fall nu under teststickningen. Men jag tror att den kommer heta det sen också.
Men jag tänker att jag får sticka klart kroppen, känna att jag blir klar med den. Och sen får jag prova den. Kanske ha ja, men en långärmad tröja under för att bara se. Hur tycker jag när jag inte har någon ärm och vill jag då ha en kort eller så. Så att antingen är den ganska klar eller så är det en bit kvar. Den här i alla fall, den här sticker jag på 3 år i mönstret. I mönstret är det 4 år. Men jag behövde verkligen gå ner. Och det här var en sån grej där jag inte gjorde provlapp. Men jag började sticka. Jag kanske tog 3,75. Och sen tog jag 3,25. Men fick göra om. För det blev alldeles för glest. Jag hade helt fel stickfasthet. Så då fick jag göra om med 3 år. Så det blir ju som en provlapp. Bara att jag vill ju alltid bara börja. Och 3 år är ju ganska tunna stickor för mig. Men den går ganska, alltså det är ju en otroligt bra tv-stickning och pratstickning. Så det är väl därför den ändå går fort framåt liksom. Den har varit jättemysig att sticka. Och jag tror och hoppas att jag kommer att använda den. Ullklänningar, det är grejen för mig som inte gillar klänningar. Sen mitt i någonting. Det var väl när jag hade stickat klart både min vårvinterklänning och Mikaels fisherman-tröja i nutiden. Så bara, jag behöver ha något i nutiden på stickorna. Och så började jag känna att jag ville ha någon slipover. Det har jag pratat om förut. Och då letade jag det. Och så ville jag väl ha en lite så här, ja men, tjockare slipover. Den här heter Amy Slipover. Jag kommer inte ihåg designen. Men jag kommer länka. Den har en polokrage. Det här är också dubbel nutiden. Nu har jag gjort de här ärmresårerna som egentligen. Ja, som man ska göra sist. Men jag ville se hur det satt. För att den är lite rymligare än vad jag hade tänkt mig. Men när jag gjorde ärmhålen så blev det. Det ser bra ut. Jag har också uppenbarligen fått ett behov av att sticka flätor. Och det är också sådär ull i munnen. Det vet jag inte riktigt var det kommer ifrån. För jag har inte alls varit såld på det förut. Om jag ska försöka mig på någon gissning så tror jag att det kanske är så här. Att nu har jag stickat ganska mycket flerfärgsok. Det var ett tag sedan jag hade det på stickorna nu, men. Men det höll jag på med rätt mycket och jag tycker fortfarande det är jättefint. Jag har stickat lite olika strukturer. Ja, men som de här brutna resåren i gryten och i tång. Och så stickade jag ju Fossvejen-tröjan. Den har ju lite allt möjligt. Flerfärg och flätor och mossstickning och grejer. Men jag gissar att det kanske är ett sätt för min sticklust att ändå variera sig inom ramarna. Så att den här har ju flätor så här i sidan som följer. Och sen på kroppen så följer de ju med. Ja, jag kan stoppa in de här trådarna. Så följer de med från varje sida då. Så att de möts där i en dubbelfläta längs kroppen. Ja, så den här har liksom, jag stickar lite på den lite då och då. Och den, jag vet inte var den kommer sluta heller. För den är liksom som en slipover, men med förslaget också. Man kan ju göra den hur lång man vill. Så att det skulle lika gärna kunna bli någon form av så här västklänning. Eller om jag får feeling och vill fortsätta neråt. Så jag vet inte, jag har en hel del garn. Puppelin heter den här färgen. Den är jättesvår fångad. Den är ju lite så här turkos, blå, grå. Ja. Jag har stickat en tröja i det förut som jag tyckte blev jättefin, men den hade inga förkortade varv och jag orkade inte göra om den. Sen fick mamma tröjan för att hon tyckte om den. Så jag har lite väntat på vad jag ska göra med garnet som är kvar. Och det finns ganska mycket. Men jag får se. Jag gör den lång om jag känner att jag kommer använda det. Annars blir det en ja, men mer normal lång liksom. Men den går ju rätt så snabbt. Och det är väl det, det är sådana här flätor där det är 2 maskor som byter plats. Eller ja, 4 totalt då, men man flyttar 2.
Så att det är inget avancerat och det blir ju ändå verkligen en effekt liksom. Så mera flätor då. Jag förstår att ni som tycker att det räcker med några få projekt tycker att hallå, det räcker väl nu, men jag är jag. Och då var det också en grej. Oj, det här har trasslat in sig. Nej, men så. Vad heter hon då? Vera Välimäki. Ja, Vera Rain. Med två E på Instagram. Hade lagt ut, jag har väl följt henne ett tag på Instagram. Och så har hon hållit på med en tröja med massa flätor och struktur. Som jag bara kände, hennes är rosa, men, och det är ju inte riktigt jag. Men så har jag bara känt så här, oj vad den ser rolig ut att sticka. Och så har jag tänkt, den ska jag sticka när hon släpper den. Sen sökte hon teststickare nu för någon vecka sedan. Och då innan jag ens tänkte så skrev jag till henne. Jo, det är klart jag tänkte, men kanske inte så mycket. Att jag gärna ville teststicka den. Men grejen är ju att den här klänningen är ganska snart. Den är ganska nära klar. Och då heter den här Serendipity Sweater. Och den har, här är det enda jag har än så länge, en krage. Det är så roligt, jag har ju fattat det här nu. Att när jag plockar fram vita saker, då blir bakgrunden blå. Titta, om jag tar bort det. Så normaliserar färgerna sig. Men den har också då en fläta. Där. Fläta som ska följa med längs ärmen. Och så dyker det upp fläta. För det här är en ärmbörjan. Och sen den här mossstickningen man har gjort för kortare varv. Så det här är bak. Och så är det en likadan mossstickad panel fram. Och så kommer det dyka upp flätor på sidorna. Ja, jag tycker den är jättefin. Och sen visste jag inte riktigt vad jag skulle sticka den i. Hon har väl två trådar tillsammans. En lace och en fingering tror jag. Men då tog jag nutiden en vit som heter Snö. Och en silk mohair från Sannes. En tynn som jag redan hade hemma. Och jag tycker att det blir jättefint. Den är lite så här, den blir inte kritvit utan kanske lite mera naturvit, benvit. Men jag har inte kommit så jättelångt, men jag tycker att det är jätterolig stickning. Nu har den legat i flera dagar utan. Jag tror att jag började den precis till påsken. Jo, för det var så. Jag skrev till henne och så tänkte, men så här var det faktiskt. Jag tänkte hon kommer ha massor med teststickare på varenda storlek. Hon sökte teststickare till flera olika designer samtidigt. Men, och då tänkte jag så här, jag kommer inte ens komma med. Men då råkade jag väl se det. Jag hade väl aviseringar på hennes inlägg. Så jag skrev nog till henne ganska direkt. Det hade nog inte gått jättemånga minuter från att hon la ut att hon sökte teststickare. Och så skrev jag vilken storlek. Och sen svarade hon inom ytterligare bara några minuter. Så jag blev lite paff. Så jag tror att det var så att jag tänkte jag kommer ändå inte bli. Jag kommer inte få chansen. Så jag kan lika gärna erbjuda mig. Men sen fick jag ju det. Och då ville jag ju verkligen inte backa. Så den här, den är ju inte så portabel kanske med nutiden och så. Men jag tror att jag kommer ganska snabbt ändå. Jag känner att jag kommer komma in i det här med flätorna och så. Så att man får ju titta mycket i diagram, men jag tror att det kommer ge sig. Så att den ändå kommer vara rätt smidig att sticka. Jättemysig. Jag ser fram emot att den blir klar. Vet inte, den här kombon med nutiden och en silk mohair, den kommer ju bli lite gles. Alltså jag stickar ändå ganska tajt, men den kommer nog vara lite genomskinlig. Men så visst, man kanske skulle sticka den sen i något som fyller mer. Men jag kanske vill sticka en till. Ja, nu har jag en påse kvar. Och har pratat i en timme. Jag kände ju ett stort sug. Alltså det är ju suget som är viktigt liksom. Det är ju det jag i alla fall känner att jag behöver ha i min stickning. Att haka på en nittelång, en samstickning som storhärvan Anna och The Knitting Bug Sara på Instagram har dragit igång. De
hade väl pratat eller skrivit om att de ville sticka någon av pressed flower-mönstren av Amy Christophers Savory Knitting. Och kommit på att ja, men de kan väl säga till fler att haka på. Så det som är att det här är en samstickning. De kommer ha en uppläggningslive på Instagram. Nu ska jag dubbelkolla tiden. På söndag den 7, idag är det fredag. Söndag den 7 klockan 10:30, då startar de upp. Men det finns redan en Instagram-gruppchatt. Och vill man vara med så skriver man till någon av dem. Alltså Storhärvan Anna eller The Knitting Bug Sara på Instagram. Och har ni svårt att hitta så kan ni också skriva till mig så kan jag förmedla kontakten. Men jag tror att ni kan hitta. Och då är det kul för att den här The Pressed Flowers, det är ett mosaikmönster. Så att det är nog inte jag skrivit ut mönstret. Men man stickar med två färger och många väljer nog ett av garnen i en växlande, så här varierande garn. Och så stickar man med mosaikstickning som då är lyfta maskor. Och så blir det som ett blommönster som lite grann ligger bakom en annan struktur i huvudfärgen. Ja, jag vet inte om det där lät vettigt, men det finns både då en kofta, en tröja, en sjal, sockor, mössa. Jag vet inte om det är något mer också. Men jag kände, jag är egentligen lite sugen på tröjan. Men jag har inte någon känsla för, jag har liksom inga garner jag vet att jag skulle använda i det eller så. Plus att jag har ju lite andra projekt på gång. Så jag kände att jag gör en mössa. Jag tycker att den är väldigt fin och användbar. Kanske lite så här dåligt utifrån säsongen nu då, men vad sjutton. Man kan behöva mössa på sommaren också. Och annars kommer det ju en höst och en vinter. Och då har jag hållit på och jag kanske hinner ändra mig igen. Nu är det som sagt officiell start på söndag då. Men jag har letat lite restgarner och började igår. En liten uppläggning. Men jag har nämligen gjort en kaul, en halskrage med det här garnet. Och två andra garner tidigare. Och så tänker jag att det här kanske kan bli något. Det är ju ett annat mönster. Men det här är rena rama rester. Det här är ett mohair merinogarn. Mohair by Canard. Jag köpte det på Island, men det här är inte isländskt. Undrar om de är danska. Ja, canard.dk. 65% kid mohair och 35% merino. Så det är ett jättemjukt och glansigt garn. Det här är det jag har. Jag har vägt det och det är väl ganska precis vad som verkar gå till mössan. Så vi får se, det blir spännande. Sen har jag, som sagt, det är verkligen rester. Lite av ett, oj, den ser laxrosa ut här. Den är lite mera, ja, men det är aprikosrosa. Men inte så här pass blek, det är mera liv i det, som är rester från, jag hade det från början i en jämnt ojämn sjal som jag stickade. Men sen har jag haft det i den här halskragen jag stickade då för något år sedan. Och hade det just tillsammans med det här. Det blir ingen rättvis återgivning, men jag vet att de är fina ihop, jag tror att det kan bli bra. Men de här tror jag inte kommer räcka. Så då letade jag lite mera rester. Och det här, ja, det är lite bättre färgåtergivning på den. Det här är ett lite röd, gul, orange. Inte så mycket gult, det är bara små duttar. Som jag också har två restnystan små av. Och då tänker jag så här, att jag tror att jag tar vartannat varv av den här mönsterfärgen i den respektive den. Så att det blir någon form av melerad effekt. Det här garnet är ju redan växlande. Men så att de går ihop. För först tänkte jag, ska jag först göra slut på det ena och sen lägga till det andra. Men då blir det väl ganska så här uppenbart restprojekt. Vilket ju inte gör något. Men jag tror, och resonerade med Mikael, min man. Han
trodde på att varva dem direkt så att det blir en effekt liksom som hänger med. Så vi får se. Det känns lite så här, kan det här bli en massa? Totalt, jag tror den här är ungefär 40 gram och de här är drygt 20. Blir inte det så får jag väl hitta på något annat. Jag har haft mycket tankar på vad jag skulle ha för kombinationer. Men jag har, det här landade jag i. Och sen får jag se om det håller i sig. Så pressed flowers. Jag tycker det känns jättekul med en liten nittelång samstickning. Och jag menar det som är i den här Instagram-gruppen är ju att man kan skicka, få lite input från varandra om garner och mönster. Och bara, jag tycker att det ska bli superkul att se allas versioner. Och sen är det alltid bra om man stöter på något med mönstret. Att det kanske finns någon annan som har ett svar eller förklaring eller så. Ja, det känns som jag har risat på. Men jag har ju faktiskt pratat i drygt en timme. Så det är ju kanske ändå tillräckligt. Nu inser jag hade tagit fram en grej till som jag faktiskt hade. Den var klar redan förra gången, men den glömde jag visa då. Men jag har lagt ut det på Instagram. Det var Mikael som önskade sig en vante till sina peltorkåpor. Hans mikrofon... Skydd, det är ju någon skumgummi grej här i vanliga fall, har gått sönder. Och så tittar han på mig och så bara, kan du tänka dig att göra en vante? Och han säger att han kanske har nämnt det förut, men det kommer inte jag ihåg. Men hur som helst så, det här var väl någon månad sedan, så kände jag så här, ja, det kan jag göra. Och då hittade jag ett mönster från Slöjderi Tuvull, finns på Instagram. Och jag tror att mönstret hittade jag via någon hemsida. Man fick det på mejlen. Ja, det kostade ingenting. Men jag tror att jag behövde skriva min mejladress. Sen fick jag en liten vante. En liten Ukraina-vante. I det här mönstret så finns det både den här lite vanlig tumvante. Så finns det en Lovika-variant också. Så nu vill han ha det. Ja, han vill ha en hel kollektion. Men han har bara fått den här än så länge. Men den verkar göra sitt jobb. Det är lite roligt för den här tummen, eftersom det inte ska in någon tumme i den så behöver det inte vara ett tumhål. Utan man stickade ju bara den här själva vantkroppen som en tub och sen så plockade man upp maskor och gjorde tummen. Så att det är ju inte ett hål där. Så den var ju, det var ju lite pilligt men den var ju ganska snabb. Jag gjorde den på samma kväll som han bad om det. Så, det är ju roligt med något snabbt projekt som också blir klart på en gång. Med det sagt så känner jag mig ganska klar. Jag åker till Gotland nästa vecka, måndag till söndag. En hel vecka med Red Fox Travels och Erika Åberg. Det var en som var på Shetland som pratade om det redan då. Hon hade nog redan anmält sig. Och sen höll jag på och tänkte på det under hösten. Och så var vi lite sådär, visste inte riktigt om det skulle funka familjelogistiskt. Att jag skulle vara borta en hel vecka. Men det gör det. Så i början på året så kunde jag definitivt anmäla mig. Och vi ska bo på ett hotell i Visby och utgå därifrån. Och så är det olika utflykter. Med tema ull och vandring. Så jag tror, jag kan tänka mig att vädret kommer vara lite olika. Prognoserna har varit ganska skiftande. Men det blir ju någon form av vår på Gotland. Men nu ska jag packa i helgen. Packa stickningar. Packa vettiga kläder. Det är inte så svårt. Alltså jag har bra med så här praktiska kläder och skor och så. Men när det gäller stickning så... Ja, jag tänker att jag ska starta upp Nils kofta. Den blir jättebra. Det är ju verkligen så här pratstickning. Och sen får jag väl se. Jag tror att den här klänningen är ju så pass stor nu. Så den kanske inte följer med. Den här teststickningen, den här tröjan skulle jag vilja ta med mig. Bara för att den är väldigt rolig. Men den är ju också som sagt lite skör med nutiden och så. Men den kanske faktiskt åker med. Och så kommer den här pressed flowers mössan att åka med. Så, ja, det känns fantastiskt. Det kommer göra
göra gott. Både, jag menar, natur har jag gott om här hemma också, men lite vara med mig själv i en grupp. Jag ser jättemycket fram emot att träffa de andra, men det är också så att jag kommer att må jättebra av att liksom ha egen tid, egen avkoppling. Jag tror och hoppas att det kommer bli en bra balans mellan socialt och eget. Dagarna är ju, ja, men då har vi ju ganska fullt program med utflykter och vandringar. Och det här, ja, men ulltemat liksom. Jag kommer besöka olika spinnerier och ett tvätteri som finns på Gotland. Alltså ulltvätteri. Och kvällarna är det vissa kvällar som är gemensam middag. Och andra är det liksom middag på egen hand. Och då tänker jag att då kan det bli någon eller några gånger kanske man tar sällskap med några. Eller inte vet jag om det blir att hela gruppen hänger ihop. Eller så kan jag också bara göra något helt på egen hand om det är det jag behöver. Så jag ser framför mig en stor dos avkoppling och en stor dos ull och en stor dos gotländsk frisk luft. Så på måndag åker jag och sen är väl liksom våren igång. Men det kanske blir lite bilder på Instagram. Jag har inte så jättestort sug av att uppdatera Instagram nu för tiden. Men jag kanske ska tipsa om en till podd i sista minuten. Survival of the Nittist, Victoria. Hon har släppt ett avsnitt och det var ganska långt. Hon resonerar lite kring det där, att hon gillar långa avsnitt för att det, ja men, sitter man och stickar så kan man gärna bara hänga kvar med samma poddperson. Men hon pratar också om hur man liksom använder kanske media. Hon pratade, nu var det ett tag sedan jag såg det här, för det var några veckor sedan hon släppte sitt första avsnitt. Men att hon kanske inte kände att hon helt så här kan uttrycka sig eller visa sig själv på Instagram. Alltså inte utifrån att man ska visa upp sig, men att hon kände att det kanske inte var hennes rätta medium. Och att hon då kände lite att YouTube var på ett annat sätt. Att man kan liksom komma fram och resonera på ett annat sätt än de här stories och inläggen. Och jag kände att jag kände igen mig en del i det där. Att jag har inte heller så mycket driv att lägga ut bilder längre på Instagram. Jag gör det gärna ibland, men det kommer väldigt så här slumpvis och stötvis. Medan det här formatet att mera sitta och prata, sitta och berätta, passar mig och ger mig något helt annat. Och även ger mig annat tillbaka. Det är ju superkul med kommentarer på bilder på Instagram och liksom så. Absolut, det är jätte liksom uppmuntrande. Och samtidigt så är det väl för mig så i både den här varianten på YouTube och på Instagram, att det kanske låter lite dubbelt, men jag gör det inte för någon form av yttre bekräftelse, utan det är liksom en dokumentation mest för mig själv. Och sen det här, men som jag pratade om i början, den här gemenskapen med andra och att liksom inspireras av varandra och så, den betyder mycket. Men egentligen inte och alla måste gilla det jag gör. Men jag tyckte att Victoria också resonerade väldigt. Jag gillade resonemanget där. Så jag ska länka till hennes podd också. Jag tror att hon heter sitt namn helt enkelt. Hon heter Survival of the Nittist på Instagram. Jag kollar ändå här på Instagram. Jag kollar på min telefon just nu så att jag kan säga rätt. Jo, det var hon ju. Nej, men hon heter Victoria Fisher. Och det var väl ganska precis en månad sedan som hon hade sitt första avsnitt. Men jag länkar till henne och jag länkar till Maja Skapar. Jag länkar till storhärvan Anna när jag ändå håller på också. Och så säger jag tack för mig och trevlig helg om det är helg när du tittar på det här. Eller trevlig vår. Så ses vi igen någon gång
slutet på april eller under maj.